Hej och välkomna till Turf Game-kanalen. Jag står på Pumphöjden i Solna, nära Järva krog. Det är på vägen till Ulriksdals slott. Och det här är två zoner som ligger ganska off, så det här var en 170 plus 2. Jag har aldrig sett den så hög, den brukar vara 185. Den var unik för mig. Men jag gick givetvis rakt genom skogen och klättrade och höll på som jag brukar. Men här hittade jag massor av stigar. Jag ska nu följa en stig ner och se hur nära min cykel jag hamnar. Så den här videon kommer bli lite extra lång då. Om det är någon som är duktig på iPhone så undrar jag om det går att spela in. Jag har fått berätta för mig att det inte går att spela in iPhones skärm. Och därför kan man inte göra schyssta turfvideor även om man har en GoPro. Men nu såg jag en GoPro för 1400 typ inför julen. Så jag är lite frestad och skaffa en och göra riktiga turfvideor med cykel. Men det här är vad ni får än så länge. Jag skulle som sagt jättegärna välkomna andra turfare och filma och blogga och grejer på kanalen så att det blir lite fart. Jag uttrycker mig gärna via YouTube så här, jag har mycket större kanaler än den här. Men ett recept till framgång är att blanda in andra människor, har jag märkt. Ja, här är det gyttjigt. Jag har fortfarande mina jumpaskor. Dubbla, ett par vanliga strumpor, ett par slalomstrumpor i dem. Det har blivit frost och halka i Söderhamn. Så jag turfar ingen mera där uppe. Den här rundan, utan nu är det Stockholm hela vägen. För här är det bättre väder. Ska vi se. Där nere på den här vägen, där står min cykel. I och för sig, nu klättrar jag upp en bit för att ställa cykeln. Så att nu kommer jag behöva klättra upp en bit och hämta cykeln också. Ja, den här stigen, jag undrar var den kommer upp. Så jag cyklade ut med vägen och kollade efter stigen. Jag såg inte den här stigen. Eller var den kommer ner snarare. Vi får se om jag får till några fina snubblingar här så att det blir spännande. Jag tror att jag precis gick upp på 10:e platsen igen. Jag tänker försöka komma topp 10 den här rundan. Men de kör som dårar i topp 10. Det är verkligen kvalitetsskillnad från alltså tävla om regionsmedaljer eller tävla om topp 10. Om ingen gör någonting galet, som till exempel då N3K gjorde i Stockholm förra rundan. Då var han femma i topp 10. Och det är väldigt, väldigt, väldigt bra. Han kom upp en 500 000 poäng på en 4 veckors runda. Och det är extremt mycket. Jag förstår att ingen stockholmare har vunnit på länge, för det är jättesvårt att få ihop till mycket poäng i Stockholm. Det kryllar av turfare och även om det finns 2100 zoner så är det verkligen inte nog. För ja, man förlorar allting hela tiden. Ja, lite frånhålla som igår när jag var på Finnberget. Där är det ingen som åker till. Fast det ligger tämligen nära stan. Titta, jag har hopp här. Stigen finns fortfarande kvar som så här. Ja, det här skulle kunna gå och ta upp cykeln, helt klart. Ska se här. Och det kommer gå turfvideor. Det måste vara det tråkigaste som finns. Jaha, nu försvinner stigen ditåt. Men vi är nära vägen. Fortfarande inte cyklingbar, men leda cykelbar väg. Jag har ju för sig en ganska duktig mountainbike, men fan vad lerig det skulle vara om man cyklade här. Åh! Okej, jag blir lerig ändå fast jag inte cyklar. Annars är det, tycker jag, prima turfväder nu. Alltså, det har varit jätteskönt att turfa i det här. Typ 6 grader. 6 till 12 grader är nästan mitt ideal. Alltså, och ingen sol och ingen regn. Halka är det sämsta vädret för turf. Regn är det näst värsta. Titta, kunde jag gått upp. Okej, vi har skylten där mot någonting. Vad säger den? Åh, nu kommer jag ramla. Där, Sollentuna, skylten där. Och här går man alltså upp till zonen, Pumphöjden. Jag zoomar runt här så ni kan hitta det också. Nu vet ni hur ni tar Pumphöjden. Här leder ni upp cykeln. Ni gör inte som jag gjorde då. Nu ska jag visa vad jag gjorde.
Det här är verkligen inte många poäng i timmen. Alltså, det här är verkligen inget effektivt utnyttjande av min tid. Utan nu var det liksom en unik som har stirrat mig på kartan. Jag har 1120 unika nu kanske. Och den här ligger... Jag har tagit allting runt omkring förutom Ulriksdals slott också då. Som jag ska ta nu. Men det här stod jag inte ut med längre. Den måste jag ta. Jag lär ju få hålla den ett tag. Jag tog den av Jocke. Vet inte riktigt var. Jag tror han håller till här i Solna-trakterna. Så att han kommer säkert ta tillbaka den i tillfälle. Och han vet nog den rätta vägen var 17 är min cykel. Cykel! Okej. Okay. Den som först upptäcker cykeln, säg till det i kommentarerna. Ser ni cykeln? Den ska stå här uppe. Om den är stulen så har det varit världens skickligaste cykeltjuvar har slagit till mitt ute i skogen. Men jag tror inte det. Jag tror det bara är jag som är dum i huvudet. Hur långt upp gick jag med det? Jag tycker mig se någonting där uppe. Nej, jag har ju kamouflerat den. Nej, jag fortsatte längre fram gjorde jag. Den här konstiga grejen gick jag upp efter. Gud, den här videon måste vara det bästa som finns på YouTube. Där är cykeln, jag ser den. Ser ni den? Vi närmar oss cykeln. Det här är Excitement. Det är då min mountainbike. Den har ni sett förut. Det är den jag cyklar på här i Stockholm. Det har visat sig otroligt användbart att ha en mountainbike i Stockholm. För den är lätt. Och den tål terräng. Och det är ofta trappor och såna här eländiga zoner som man måste ta. Ser ni cykeln där? Här var det väldigt jobbigt att få upp cykeln kan jag säga. Och då helt i onödan. Jag är fortfarande väldigt oerfaren som turförare tycker jag. Det är fjärde rundan när jag gör såna här dumma grejer som det här. Här är den. Titta vad skiten den har blivit. Jag har inte listat ut hur jag ska rent den utan vattenslang. Här står den. Och i och med det så slutar de här 7,5 minuterna av pumphöjden. Här gick jag upp. När ni ska ta zonen, använd stigen. Titta på mina nya stänkskärmar. 300 spänn. Då blir man lite mindre lerig. Jag köpte alltså cykeln 4,2. Det var rea på hösten. Sen har jag pimpat den för 2,8 med en massa skit. Så det har verkligen blivit dyrt. Ja. Och så måste man ha två cyklar för en i Söderhamn. Okej, nu slutar jag.